byta bil i Motala och sen upp hit. Ja, ja, ja. Sen har de fixat 5-3 när de kom in i omklädningsrummet, så det var ju... Just det. Ja, ja, så det var mycket åkande för 40 minuters innebandy. Ja, det blev ju så. För... Ja. Men samtidigt var det kul också. De har, jag vet att klubbarna har gjort ganska mycket för att det skulle komma. Så var Helgård skadad och så vidare. Så ja, ja. Viktig match för oss också. Så det... Men det är svårt, alltså det är speciell hall och lira också, det blir otroligt mycket målchanser, så det, det är en rolig innebandy att spela för oss att utspela. Jag vet inte hur det är för målvakterna, men det, det är sport. Ja, det spelar hela tiden, så det är nästan en värdring. Ja, ja, det går inte att träna på sånt här spel heller riktigt, utan det är mycket tillfälligheter.